Where's it at? Satan, vilken jävla energi du har alltså. Jag? Ja. Yay! Tack. Shit, alltså. Hur orkar du? Ingen aning. Det bara blir så. Hur många timmar streamar du på dag då? Har jag en kort stream så är den 3-4 timmar. En lång typ 5-7. Jävlar. Blandat med. Och du är så hypad hela tiden.